hợp với liễu mẹ. Men jag är ju helt... Men du är ju den enda tjejen jag har varit med. Jag förstår inte, du är inte helt helt. Och jag var också väldigt glad. 9 dagar av 10. Men den 10:e dagen, då var jag jävligt arg. Jag var arg för mina bröst var alldeles för små. För mina höfter var för breda. För att mina småsyskon bara skrek. För att jag inte bodde i Stockholm. För att vår familj var för liten svennebannon. För att jag var för mycket svennebannon. Jag stiger dem dit imorgon! För att jag inte fick dyra kläder. För att jag inte brydde mig om det. Eftersom vi var så unga så kändes det väldigt förbjudet. Och vi gömde oss våra föräldrar. När vi låg där under täcket i min säng. Okej, då måste jag bara pinna till lite innan jag svarar. Okej. Var i våra dagböcker. Vad ska jag ha på mig? Jag kan inte ha samma jeans som jag hade på mig igår. Eller jag kan inte ha... Men det är egentligen som har bestämt vad perfekt är. Hej och välkomna till Perfekt 2012. Andra som är näst intill på tur till jury. Hur känns det? Tror du att du har vad som krävs? Absolut! Jag har tränat på att bli perfekt i flera år, så det är skönt att det äntligen är dags. Jag bäddar till exempel sängen varje dag och jag känner rätt slags människor. Vad vill hon göra nu? Nu har du chipsen. Ja, visst! Vilken mjuk och mysig mage hon har. Varför har han handen på min mage? Tycker han att jag är tjock? Men varför var jag tvungen att trycka i med de där chipsen? Att jag brukar göra det.